Hallå, hallå! Lyckades här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och vi är här, det ser så jävla sunkigt ut nu med regn och skit. Men vi är här i alla fall, i närheten av X-Mines. Och här är en gammal creeper-farm baserad på Mumbo Jumbos mobfarm som jag byggt för länge sedan. Och jag tänkte att vi ska försöka riva den här och bygga en mer effektiv creeper farm. För till exempel, den är väldigt högt upp. Så man borde egentligen bygga den här väldigt nära marken och ha AFK-spotten högt upp istället. Hallå, kan vi få lite hjälp av dig att gräva den här? Tack så mycket. Det här är ju ett jätteeffektivt sätt att ta bort. Om du går lite längre ut hit så blir det jättebra. Ja, kolla. Så snart kan man inte gräva oak trapdoor annars. Först behöver vi ju ta bort den här då. Så jag tänker att vi gör det i en timelapse. Och så får vi se hur lång tid det tar. Ha det gött! I'm a creeper, Minecraft Grim Reaper, blowing up blocks like Al-Qaeda. I'm not a creature that'll lead you, but I'll leave you petrified. Peace of my mind, peace of mind, sweeper. Take it on a break. Alltså jag vet inte om ni har tänkt på det, men en creeper har typ den perfekta formen för att bygga till en farm. Du har ett drop tower här och en spawning area här och fötterna kan fungera som storage för samlade drops. Och kolla här, det här är så jävla snyggt va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kroppen är 12 pixlar lång och om man tänker sig att man gör varje pixel 2 block så blir den 24 block hög. Vilket är exakt vad du behöver för att garantera att någon kommer dö om de faller. Till exempel en creeper då. Och då blir huvudet 16x16x16 block. Vilket är en helt okej yta för att spåna creepers på. Så jag tror att det hade varit väldigt kul att bygga en creeper farm som ser ut som en creeper. Så då är väl nästa naturliga steg att samla lite material till den här creepern. Och vad behöver vi då? Har vi en... Vi har den här bilden va? Mycket limegrönt. Lite grönt också, eller ganska mycket grönt. Grått, vitt och svart. Där har vi egentligen alla pixelfärger som vi kan använda va? Eller är detta vitt eller är det ljusgrått? Det kanske blir snyggare som ljusgrått. Om man bygger upp den här som en staty. Men hur som helst så tror jag att det naturliga att göra är att göra allt detta i concrete. Istället för typ wool eller liknande. Så att det blir en solid byggnad liksom. Så jag tänker att mitt nästa projekt är att samla lite sand. För gravel har jag redan i mängder. Men sand är lite brist på just nu. Så jag tar väl lite såna här och sticker till sandbrottet. Kolla den här också. Jag har just gjort om texture packet på den här för att den ska bli lite tydligare. Det ser ganska bra ut. Coolt. Så, jag tänker att vi bygger creepern här borta vid den. Där den gamla farmen var ungefär. Fast inte över vattnet utan på land. Så kanske här hade varit smidigt.
om man gör lite yta här. Så vårt droppschakt kan vara ganska stort utan att det skadar någon. Eller ja, det är ju precis det det ska göra. Det ska skada någon, nämligen creepers. Så jag antar att det kan inte vara hur stort som helst utan att skada någon. Det kan inte ens vara så lite att inte skada någon. Förutom om det är tom. Man kan ju ha ett inte droppshaft. Då kommer det inte skada någon. Men jag vill ha ett drop tower som skadar någon. Vad vi nu egentligen vill ha här är skyltar eller någonting. Någonting som stoppar vattenflöde. Ännu bättre är sådana här grindar. Oak fence gate. Så där. Och så sätter ut is. Och så sönder is. Har jag en? Är detta picke? Ja, ah, nice. Den har inte silk touch. Vad var jag tänkte säga? Ja, ah, nej. De här kommer ju smälta direkt. För att sätta ut de här först. Och sen vill jag ha hoppers där nere. Lime wool. Och någon annan har vi en massa lime wool här. Väldigt fragmenterat. Där har vi lime wool carpet. Där har vi moss. Lime carpet, lime wool. Vi borde till och med kunna göra detta ännu mer gömt, va? Vi måste flytta upp dem ett steg. Men kommer creepersarna då ta tillräckligt med fall damage? Jag tror att de fortfarande gör det. Men det är mer gränsfall. För vi har 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Så vi kan ha hoppersna här uppe. Och att de sen går in i typ. Tydligen inte där. Det var jätten dum idé. De kommer ju typ synas nerifrån, right? Så där, då har vi drop tower klart och det är 22, 23, 24 högt. Och creepers kan inte spåna med armor, så det här borde vara tillräckligt. Nice. Här borde mitten vara, right? Och då kan man tänka sig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så ja, det blir så där. Som jag antog. Nice, då får vi lite mer spawning spaces. Och nu då ska vi se till att det aldrig finns några 3x3 här. Vilket vi kan göra genom att blockera. Nu kan vi ersätta dem här. Med såna här. Så att inte vattnet rinner för långt. Ja. Ja. Så här kanske vi kan göra. Då har vi en 3x3 här. Så om vi sätter så där.
Eller det känns säkrare att sätta där. Det där är ett alternativ. Vi tar ju bort ganska många spawningspaces. Det är inte det mest effektiva liksom. Men det är i alla fall för att hindra spindlar från att spåna. All right. Vi kör väl på det. Och nu har jag glömt att sätta de här nere också. Vilka är ganska viktiga. De kommer ju få hamna där, va? Och med det så borde den här vara funktionell. Nu är det ju lite mörkt och läskigt. Så jag tänker sticka upp här och sova. Just det, funktionell är den ju förstås inte. För det finns ingenting. Oh, och det kanske är jättedumt. Vi borde öppna upp den här i sina fyra hörn så att inte creepers spånar. Och sen hoppar ner hit för att bygga klockan. Som såklart måste finnas. Så nu gör jag så. Och så. Och så lägger vi in en lämplig mängd saker. Och nu jag hoppar ner hit ifall det kommer några creepers, men jag tror inte att det ska göra det. Nu ska vi ha någonting som är ungefär 128 block från marken. Lite mer så att inte saker spånar på marken när de. Och vad är marken på? Den är på 64. Ja, men coolt. Då blir det ganska lätta kalkulationer i alla fall. För det tänkte jag. Det där borde ju vara ett tal man kan utan till, men det är det inte för mig. 192. Coolt. Så 192 lite till. Så säger typ 195 vill vi vara på. Det ser ut som en gubbe där som skriker. Fan vad ful. Så nu vill jag ha såna här.
barrels till exempel. De laggar lite mindre än kistor. Vi kan börja med ett ganska litet kistrum bara för... Ja. Why go big when you can go small? En gunpowder. Okej. Okay. Den dödar faktiskt creepers. Coolt. Då kan man egentligen göra ett stresstest. Jag vet inte om vi ska göra det nu. Men liksom så att man ställer sig här och bara farmar ett tag. Här. All right! Vi är tillbaka. Jag har startat AFK och sett vad den kan ge för något, va? Och det är inte så imponerande. Tänk er då, den här var typ full. Den här var typ full. Den var typ full. Och sen... Så jag har tagit lite härifrån. Men dit. Så här såg ju den och den ut också. Så säg att det är 1, 2, 3. Eller, jag menar 1, 2. Och så detta distribueras upp i, så att det täcker allt detta böset här, va. Så det blir ungefär 2 dubbelkistor på en natts AFK. Vilket är betydligt sämre än vad jag får av min general purpose mobfarm liksom. Så men den är i alla fall mycket snyggare än den creeperfarmen slash mobfarmen jag hade här tidigare. Så jag ser det som en win. Och det är ju gött i alla fall. Fönstren blev ju grymma liksom med att ha tinted glass där. Och ja. Det var väl egentligen allt för den här gången. Så jag antar att jag säger prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag det. Hej då!